어때? 알? 별 어떤 게 하나 또 없어? 엘지션 고어. 어? Det enda dino-ljudet jag hör, förutom mig själv, är Steam. Kanske grodor. Små grodorna. Lustiga att äta. Oj. Hallå, var är Jesper? Vet inte, jag försökte hitta dig. Hör mig nu. Okej. Kommer. Jag hittar lava. Det laggar sönder när jag försöker titta på det. Shit, mitt spel kanske kraschar. Oh, ja, jag går åt andra hållet. Fan, jag hör något annat. Det är också. Ja. Det är inte en groda. Det är en dinosaurie. Tror jag. Hej. Ah, det är inte jag. Om du går in där åt höger bak så är det lava där borta. Nej tack. Jag hörde. Ska vi simma lite? Du som är hungrig. Simpojk. Jaha, jag är 96 eller 69. Jag är 50 typ. Så det har du nog haft. Oj. Position. Check that, jag vrålar. Någon växtätare i närheten. Ska vi gå till den? Hitåt, tror jag. Så möter vi raptorerna igen. Det är kul. Jaha, då ska vi bli. Då har vi starkare plötsligt. Kan inte gå ut här? Inte jag följer vattnet ut tror jag. Jag hör någonting här inne. Säkert att det inte är grodor. Det kan vara allt möjligt. Jag tror en sån här kompis och Gnatus, eller en Raptor, eller sån här AI. Kanske är någon AI för oss. Ja, kom ut. Wow, tack Jesper. Traskar väl söderut och försöker hitta mat här. Du är vägen nu då?
Ja, jag kör. Vänta. Oj, hittar du något? Ja. Hör du något? Det är en sån här tri-keypoint. Jag tror det är en sån här plottoseratops. Jag kollar på wiki. Plotto. Plotto. Med plottotip. Oj. Såg den där? Nej. Jag har inte sett vart den är riktigt. Nu. Jagar du då? Jag vet inte. Ja, ja. Jaha. Sprang runt i träden. Tolv sprang du, vilket... Ja, han är död. Vad har vi då? Ja, ta en tugga, du är som är hungrigast. Mm. Mm. Jo, mamma. Hej, hör du? Ja. Raptor. Du lockar hit dem. Nej, jag tror det var sån där liten mamma kvar. Jaha, vad bra. Är det någon som är kvar då? Jaha. Ja. Kolla, peak performance. Jag var alltså förvirrad mig när jag rusade fram för att jag hörde fotsteg från två håll. Tjena. Oj. Oj, vänta, fick jag? Ja. Nej, ja. Det är en sån här... Vad den kallas. 76 har jag. Ja, du vill äta. Han, vad heter han? Mickey. Jag hörde en till. Den heter Orodromeus. Den som vi dödade nyss. Jag gör den till. Man kan bara spela med sandbox. Oj. Jaha. Den där dödade vi hellre. Eller? Ja. Men för att vara så en liten enkel fågel så är han ganska mycket matare. Fågel? Att den där lilla köttätare har in. Jag finner på en tur. Är du på väg till Brott och Ceratopsan? Ja, han är. Laddar du då? Föra mot dig. Jag vill inte hugga när du håller på. Jag vet inte om du... Blöde. Va? Träffar jag dig? Orblid. Kött. Träffar jag dig? Ja, jag har gled på berg. Jaha. Det var inte jag. Ta det långt, Jesper. Jag... Håller vakt. Var det bra, Jesper? Ja, det gick ner från 12 till 2 i alla fall. Jag vet inte, det kan vara någon mer köttätare i närheten eftersom det har spånat ganska mycket AIs precis här nu. En blid.
Ja. Känner att vi inte får spela med vår kompis då. Skulle sagt att jag streamade. Skulle han bara, oj! Kanske. Ett upp. Oj! Ja, då är det. Ja. Ja, ska du inte äta? Jo. Kolla på en... Mat i magen. Tjejostreamer. Tjejastreamer. Ja. Igår. Jag spelade det här spelet. Mm. Hon har beträffat flera gånger av en T-Rex. Och skärmen var helt blodröd. Hon bara sprang omkring bara och fortsatte bara. Och sen typ blödde hon ihjäl. Hon bara, va? Vad fan i helvete? Hur? Det såg jätteförvånligt ut. Bugget spel. Ja. Det var inget som attackerade precis då. Ska man kunna dra på. Nej, hon var ju typ... Blödde typ 2 minuter. Ja, men den parallellen kan jag inte undra. Kom inte in frågor. Är du mer hungrig? Nej. Nej. Ja. Då går vi söder. Jag är åt andra hållet. Och när ska du växa, Jesper? Liten pojk. Jag är på 87 eller någonting. Vad sa du? Ja. Jag är på 87 eller någonting, tror jag. Nu är på 97. Ja. På fullvuxnaste. Snart är jag fullvuxnaste av fullvuxnaste. 86, va? Okej. Okay. Ta ut vår position på kartan här. Ska se, sydöst vill vi gå mot Splinter Pond. Där är vi söder, där är vi öst, okej. Okay. Vill vi gå dit? Ja. Vart gick du nu? Ner? Sydöst, ja. Bara här nere, typ. Var? Ja, nu vet jag vart sjön ligger, tror jag. Japp. Perfekt, ja. Just det. Ja. Ett kadaver här. Så att det fanns fler köttätare i närheten. Jag kan inte sniffa några spår. Jag kan inte äta det där annars. Nej. Jag kunde nog inte den som dödade heller. Jag kunde bara äta att det blev så lite kvar. They see me walking. They eating me. Hej! Ja. Mm. Är det? Ingenting. Jag bara såg ett berg. Ja. Ja. Bara, oj, checka berget. Vart är du? På stigen, vi går till sjön. Stig?
Jag hör dig frasa här bredvid mig. Stigson. Gå före du och säg till om det finns någon gigantosaurus där eller någonting som... Som vill kramas. Jag dör på ett hugg. Grip mig. Mm. Har jag kanske en chans att springa ifrån? Nej, vänta. Jo. De kommer inte mellan träden. Jo. Nej. Han säkert den har stor typ mage. noll grafikinställning också så att han ser igenom alla för den. Mm. Här GeForce texture packs eller någonting. Någon sån skit. Han bara ligger i ett trä för att tro att man gömmer sig. Han bara, oh, kolla. No graphic settings. Det här spelet inte är i center sheet va? Ja, nej, jag tror inte. Så man kan ha fusk på om ingen kommer bry sig förrän någon rapporterar. Jag tror någon bryr sig om någon rapporterar. Ja, devs. Ja, ska man bevisa att man har fuskat också. Ja, då ska man ha en video. Och sen ska man babbla på. Han kunde inte bita mig, kolla. Han var en meter bort. Kolla, han kunde bita mig, han var 100 meter bort. Kolla, T-Rex som flyger. Jaha, det kan man göra. Speedhacks. Vroom. Börjar bli ljusare nu. Jag kan inte se fortfarande. Men... Nej, jag ser att himlen börjar bli grå liksom. Grå? Ja. Lite röd. Men om du kollar med nattgrejen så... Ja, kommer vi komma till... Stream. Ja. Ah, stream. Vadå, finns det något här? En flod där framme. Ser jag inte. Men floder är inte lika lätt att sniffa sig till. Ja, det där all fisk finns som... Det skulle finnas fisk. Ja, rip mig. Jag är absolut inom sniff range. Och de borde ligga precis här nere. Ja. Bort med en. Ja. Funny T-Rex walk. Aha. Oho. Aha. Så där gamla tante går. När de kollar allting på varje sida av en liksom så här hyllkorridor i princip. Så kommer man aldrig förbi. Bara zigzacka mellan hyllorna. Vart är alla? Försök upp er. Oj. Ja, vi borde stå på floden nu typ. Enligt kartan i alla fall. Ja, Jesper går åt fel håll. Ja, jag ser floden. Vart är vår kompis då? Jag kanske har dött. Ja. Klarar sig inte utan stora pappa och mamma. Mamma Christer. Ja, en tjej faktiskt. Ja. Kolla stats. Står... Vi Male. Ja. Ja, här står det Malle. Malik. Vad var det? Jag. Jävla grodor. Fan, hur tar du den? Ja, en groda. Vart ska vi, Jesper?
Rips Lake. Vad heter han? Rips Lake. Ja, trippade. Möttes. Hörde du någonting? Nej. Nej. Så när vi går så här och jag tittar framåt, då hör jag att det är dina fotsteg. Kolla bakåt. Boom, boom. Kolla framåt. Tyst. Vad bra. Hör du mig nu då? Nej. Ja, nu är jag det. Jag åt upp dig. Liksom det går att komma jättenära någon om de inte tittar, vinklar liksom kameran bakåt. Ja, kommer att fixa det sen. Tänkte Jesper, det här har spelat snart varit ute i 3 år. Ja. Två devs eller? 5. Två devs som jobbar på söndagar klockan 10-2. Oj. Oj, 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 oj. Det där måste ha varit en stor pojka. Nej, nej, nej. 20 små samtidigt. Då behöver vi köra. Ja, 20 små snäga fåglar som bara springer. Oj. Den rapta va? Jag vet inte. Jag vill inte stå här och få reda på det här mitt i skogen. En raptor kan jag typ inte slåss mot om jag är i skogen. Då ställer han sig bara precis bakom mina ben. Står och hugger. Han har bättre svängradie än mig, så jag kommer aldrig runt och nå. Ja, bättre än dig. Bättre än mig då. Mm. Andra sättet vi skulle kunna slå en raptor då, det är att jag lyckas sprinta ifrån honom och du hugger. Eller tvärtom. Eller ta en för laget och hugga här, båda två samtidigt. Starka ben du har. Jag får checka mina lår. Okay. Mm. Så god ut. Oj, va? Ja. Oj, de skriker där borta. De är fritid. Får man fritera? Vad gör du? Jag vill inte gå ut här. Han ska också. Den går ju skitlångsamt nu. Jag blir inte osynlig för det här. Vad som finns här. Ja, jag ska också. Roleplay. Var på mig Jesper. Vi sneaker upp de där som rear och dödar dem. Ja, men jag går ju så här himla långsamt när jag snickar, Jesper. Ja. Kolla. Jag är på väg. Kom här. Åh, oh, herregud. Kom här. Jag har en snicka lika snabbt som jag går. Ja, går du lika snabbt som jag springer? Ja, om jag springer. Det kunde vara en Spinosaurus. Oj, jag hörde en växtätare. Så blir väl inte jaga den va? Nej. Jag hörde inget. Jag hörde grodor bara. Nej. Ja, den är bakom oss. Kolla, jag snikar Jesper. Vänta. Var det dina steg eller var det någon annan steg? Vi går åt mitt håll. Kolla vad jag smyger Jesper. Ja, det är ingen här uppe. Kolla, hosen dig. Peak performance. Kolla. Ja, vart var växtsäta? Ja, bakom oss. Men varför ska vi döda den? Är du hungrig? 70. Jaha.
Åh, oh, shit. Kommer du springa? Simma fortare jag går. Låter inte kul. Tycker jag den raptor är. Jag tror den är en vuxen T-Rex där borta. Jävla grodor, tysta mer. Jag kan inte utskilja raptorljud från grodor. Varför är det bara kött att äta på server? Hur länge spelar växtätare? Som jag vill göra? Du vet, beta. Rädd för att bli stickad av köttätare? Ja. Som växtätare har man ju bara liksom folk som är mörda nu överallt. Den hör jag. En fågel. Jag vet inte. Oj. Och den hörde jag också. Jag ser den. Jag väntar att den kommer precis ut ur skogsdungen här. Jag ser inte. Jag ser. Precis. Han sitter fast i björk. Jag kan inte nå honom. Ja, jag flyttar på mig och då kommer han loss. Jag kommer upp mot dig, Christer. Ta honom. Ja. Ja, nice. Hur mycket har du i magen då? Behöver han tugga. Kvar. Vilka har du kvar i magen idag? 87. Det är jag här. En fågel. Som inte man kan döda. Om du säger det så. Du har fågel. Hallå, stanna. Fågel. Oj. Bra. Jag hör den. Där. Hallå, fågel. Va? Ja, Esper, det går bra. Ja, min hit radius är ju någon. Får Staffas där det händer då? Som mig, kolla. Ja. Åh, oh, luktar blod. Ja, ska vi gå mot kill pond. Okej. Okay. Jag hörde en demosarie därifrån. Vi kan gå dit. Det hade skött att det, typ en T-Rex. Då tänker jag inte försvara. Hej då. Oj. Ja. Ska vi slåss mot en karn? Var är du? Oj. Raptor. Har du någon karn jag kan slåss mot? Vilken vill du gå mot? Den här? Eller den där uppe? Nej, helt. Oj. Det borde vara
kill. Hillbilly. Nej, det är... Nej, killpond är där uppe, men vi kan gå mot den här, för det här är en hidden river. Ja, hidden, jag ser ju den. Nu vet du, nu är hidden, Crystal. Okej. Ja, du ser bara ena änden av den. Floden är dold. Bara ena mynningen. Oj, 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 oj. Ja, oj, det verkar vara över sjön. Oj. Ja, jag var en liten parkla och gick jag på de här landsbitarna. Det är små dinosaurier att sticka. Vad gör du? Jag gör något. Jag hör bara musik. Någon har spelat trumpet. Och där sitter han och spelar på sin skinnflöjt. Ja. Benflöjt då. Mm, precis. Ja. Ja, visst. Brukar du spela skinnflöjt? Jag brukar spela på mammutben. Ja. Mammut skinnflöjt. Mm. Vad säger jag på stream, Christer? Jo. Nej. Det ljudet finns ju inte ens till utåt, så jag får säga det. Ja, men inte spela skinnflöjt, får man inte säga. Nej. Det är något annat. Det har inte med musik att göra. Ja. Oj, är det dina sorry? Det var en raptor. Det är... En fullvuxen som gör en... Väst. Hål. Var det den? Uppe där i Hillpond. Kast. Ja, vi har lite high ground här mot sjön i alla fall. Där nere är floden. Så, vad är det för räcke? Päcke som rör sig här nere. Oj, den dinosaurie, den är raptor. Två raptor. Jag ser. Kolla, det är fåglar här. Det är fåglar. Kolla, de ser inte mig. Jag gör mig bakom busken. Vänta, det är tre raptor. Jag vill inte slåss mot dem. Nej. Det är därför vi ska hålla spawn på dem. De ser oss. Mm. Inte se. Jesper, vet du hur stor jag är? Eller? Är han död där i mitten? Nu är han på väg upp hit. Japp, och när han kommer så dödar jag honom innan hans kompis kommer. Nej, det tror jag inte de ser. Okay. Hans kompis är långt upp på andra sidan. Jag tror jag mig. Bakom kullen. Så upp så inte de flankar oss. Typ. Försöker kolla, jag ser inte. Ja, oh, jättedinosaurier som skriker i himlen. Ser ni inte? Inte heller. Fan. Oj! Där! Hört? Litåt. Mitt huvud pekar. Inte hans kompis då? En liten fågel här. Fan. Är den verkligen en raptor? Det ser ut som en... Det där är en fågel. Ja. Som du tittar på. Ja. Ja. Usch, de ria. Jag är rädd. Tidigare. Det här vill inte jag slåss emot.
som ligger i vattnet där är nog dött. Ja, här är raptorn framför mig. Ska vi ta han? Han är i buskarna framför mig. Om du vill. Jag springer ner biten och så springer upp till dig. Och då ska inte jag ta den. Jo, men jag springer upp till dig om han kommer efter mig. Det kommer inte han vara beredd på. Redo? Ja. Det är två. Jaha, det vet jag inte. Den ena reser precis. Jag ser att de. Precis nedanför här. Det är två, ett, kör. Ja, de såg säkert mig. De har inte satt med en. De har inte satt med en. Inte satt med en. Jag dödade ena. Ska komma. Den andra är jätteskadad. Jag föll mot dig, jag föll mot dig. Ta han. Det är ingen raptor. Det är en dillo. Dillo, ja. Den andra sorten dinosaurie där, Jesper. De var precis på varann. Så jag högg båda två samtidigt. Den ena var redan skadad. Men det är inga raptorer. Ja, jag ser. Men nu har vi mat i alla fall. Jag är inte hungrig. Jag äter upp så mycket jag kan. Det ligger två nere i vattnet här. Fan vad jag har med dem. Oj, det är växtätare som ligger här nere i vattnet. I alla fall ena. Den där växtätaren är ganska OP mot carnivores. Alltså, den vita. Varför då? Den kan stompa bra. Ja, men den är så liten, Jesper. Ja, men. Då sa jag att de inte visste om oss. Nej. Ja, men inte förberedd. Tror att det här är en... Nej, de gick mot floden här som hade ryggen mot mig när jag sprang på dem. Ja, jag såg Jesper. Ja. Tror att det är en peaceful mode. Ja. Eller typ creative mode. Ja, smyger för. Creative. Kommer förstärkning? Kika lite. De var ju fler. Jag tror inte de var det. Jag tror vi lurade oss på kropparna i vattnet. Men jag såg ju tre stycken som rörde på sig. Som gick. Nu kom. Kan man inte vara här? Vänta. Gör det fort. Stora ljudet var i alla fall upp till höger. Men jag tyckte jag gjorde fotsteg rakt fram. Japp. Yep. De ser det. Vad var den? Det där är en ratte, tror jag. Nej. Vad är det där? En T-rex. Oj! En nyfödd. Abby. Oh shit, mamma kanske kommer snart. Oh shit. Jesper. Ja, röj. Stör spåren. Det här, Jesper, jag har full mage. Jag måste sticka nu. Stör spåren. Det där var nyfödd. Sunkligt sög. Så någon, det är någons barn. Jo. Alla är vid Guds barn. Nej. Fan eller. Fan, vilket parti röstar du på? Guds barn. Ja. Fan, vågar Jesper? Ja, jag är rädd för mamma. Ja. Mamma, oj. Jag visste bra med mat i alla fall. Den ligger nu. I need good dino for help. Vad betyder det? Jag behöver bra dino till hjälp. Ja, någon som vill ha hjälp med någonting. Hjälp med att döda oss då. Men det där var ju enkelt. De skulle se själva. Vart är du? Jag är uppe.
Va? Checka om det kommer något. Där då. Annan mat här kommer ju dispona. Slöseri. Prime meat. Där Jesper. Vänta. Vart är det? Ja, i floden. Ska du? Inte floden. Aha. Ah, jag är död! Håll mig i handen. Jag pratar ju massor mot ditt håll. Vågar du vara där borta? Jag ångrar mig. Vart är du? Då är det nere där alla kroppar ligger. Ja, vågar du vara där borta, Jesper? Låt dem stå åt ditt håll. Oj. Smyger det för? Lägger det profil. Jag vill inte vara här. Det låter som de kommer hit då. Jätteläskigt. Alla kommer hit. Alla vill vara här och äta prime meat. Primit krimster. Burger. Burger King. Burger King. Jag har den där som sprang upp mot dig. Dinex kommer att ta mig. Jag har en dinosaurie. Hur du grodde då? Nej. Din jävla. Tjena. What? Ja, jag ska stänga av musiken. Ja, kolla 10% musik. Ja, jag har också det. Noll. Jaha. Minns ett sätt att stänga av. Ja, nu börjar allt ljud tyst typ. Alltså inte stänga av grodor. Åh, var det liggade? Nej. Han finns ingenstans att gömma sig. Hej, det är alla buskar. Hoppas ingen ser mig sånt. Är det med huvud? Jag kan typ inte se bakom hållet du låg och bak. Titta. Min vänster. Det är att du pekar nu. Det är att jag har svårt att kika. Oj, det står. Va? Va? Nej, det är nog en pinne. Ja, såg du min svans? Nej, ut på fältet där är det ljusbruna. Ser ut som en liten insvarig profil. Pinprofil. French models be like. Varför ska det bli mörkt redan? No. Se åt dem. Ska vi gå nu? Ja, vart ska vi gå? Härifrån. Ja, oh, tyckte jag. Jaha. Följa floden uppåt, sen sticka. Det
ta ut en position. Nej, jag ska göra det. Oj. Det är nära. Ja. Jag skulle kunna gå mer väst. Följa floden väst ut. Vad är det för karta? Den. Den away island. Har du gått? Ja, lite sakta här. Jag måste springa därifrån. Ambush! Jaha. Ja, se på mig. Kör upp bakom när jag inte ser eller hör något. Ja, det gjorde väl så på dina kompisar. Ja. Ja, mörkt. Så att inte den där pojken vill ladda. Och säkert 12 också. Ja, hota. Ja, om du kollar på min stream såg du hans profilbild. Ja, såg inte. Nej. Oj, blinkar upp i träden. Hej. Inga ljud. Inga ljud. Mörkt det blir. Okej, ja, jag måste ändra på den. Ja, jag med. Kommer jag snubbla och slå igen mig. Ja, dator. Upp vänster här. Hyfsat nära. Jag går medans. Håller på. Vi är så långsam. Jag kan inte vilja lämna dem här i ryggen på oss. Ljud. Ja. Ja, inte det ljudet. Morgon är det torsdag. Sen är det fredag. Vet du vad kommer efter det? Ja. Kommer lördag. Sen kommer lillmåndag. Ja. Vart är du, pojk? Jag gick upp mot raptorljudet. Hittar inget här uppe. Sniffa. Du. Mm. Det är också en snika mot Jesper. Ja, ah, de har flyttat sig. Skitar på. Bra, bra. Skitar. Fortsätt till väst då.
Ska upp mot sjön eller? Nej, gå väst. Ja, vart är du? Jag vet inte om jag vågar rea. Det är för tyst här borta. Varför bra att tysta på natten för? Hej. Ja, så var ju det. Nej, precis bredvid oss. Fan. Jag slutar floda. Ja. Fortsätter vi precis i samma riktning så kommer vi till en sjö där borta. Men ska vi se den? Den är ju söder. Nej, det är väl inte. Det borde vara typ sydväst. Ja, sydväst. Jag vet inte om vi vågar gå dit. Ja, jag har 91% växtverk. 100%. Ja, är du fullvuxen nu alltså? Fullvuxen, ja. Ja, ja. Fan, inte ett skog, så inget. Lilla pojke. Ska barnvakta dig? Tror inte jag kan slåss mot en T-Rex. Jag tror inte jag kan slåss mot något som är fullvuxet. Jag är ju fiskare. Fullvuxen poker. Eller? Motsjön. Är du framme redan? Nej. Ja, hämta Kina på färden. Ser man så? Jag vågar sitta där. Öppna. Kadaver. Gick det med kinapuffarna? Ja, jag hämtar dem. Det ligger ett kadaver bredvid oss. Här ska man inte hoppa. Ja, för den är nere i 12 här. Oj.
Jag hör något. Jag vet inte om det är grodor eller... Fan, det här är inget dåligt ställe att vara. Jävla grop. Just det, bara ett ställe upp. Ja, gå och bada. Är det för att skulle vi kunna gå till himlen? Jaha. Trän ner och dö. Ja. Ja. Ibland. Ja, jag rekommenderar inte att vi får hit. Inte bara en grop, han är instängd här. Hoppas det där jag spelar. Oj. Ja, säkert. Jag tror inte att hela det spelar växtätare. Jag är anmäst. Växtätare och låtsas vara AI. Samma skin och springer och gör sådana ljud hela tiden. Lycka till. Den satt fast. Han vill lära din svar att säga pip. Jag går tillbaka om dig, Jesper. Ja. Ja, mycket har du i magen. Fullt typ. Jaha. 90%. Fan, alltså är det 90? Typ. Fan. Kanske 95. Fan, du är ner typ på 65. Jag har bara med som äter. Vem är du? Ja, du vet. Om man är en peak performance så behöver man inte äta mycket. Kommer bli värre när jag är större. Ja, noll. Hungrig du är då. Vad äter du ens? Nej. Ja, vart ska vi gå nu då? Men vi kan gå ett landmärke på kartan. Nej, det ja, rakt väst ut. Rakt öst ut härifrån så finns det en sten som är ett landmärke. Ja. Wow. Oling. Lägger det någon evig rätta kadavret som vaktar henne? Spår.
Färska spår. Hör ljud. Öj, en växtätare. Ja, jag har en köttätare. Vart är du? Gick du åt andra hållet? Jag vet inte vart jag gick åt. Öst, typ. Ja, jag har gjort det med. Typ. Ja. Oh. Hallå där, lilla fågeln. Kom hit. Vart är du? Hallå där, lilla fågel. Kom hit. Ja, du var där inte jag. Jaha, vad fan gör du? Ja. Skriker hela skogen. Här ligger en till fågel där åt som jag dödade. Jag knapprar honom dit. Jag har flugorna från den. Det tror jag. Inte blivit flugan. Nej. Tror att jag kunde knapra den här. Hej Christer, hur är mat? Ja. Den ligger fågeln. När jag såg fågeln jag kunde inte äta den. Den låg här bakom mig. Det fan. Va? Borta. Ah, Jesper kommer vara så hungrig hela tiden. Kommer det inte vara det. Sniffa på Jesper. Sniffa mina kallingar. Jag som inte har duschat idag. Ja, det har jag gjort. Duschar du varje dag? Varannan i alla fall. Ja, jag duschar varje dag nu. Jaha. Fan, svettigt. Det brinner ner för mig. Det brinner ner för mig själv. Duschar du på Forsmark? Eller ja. Duschar du när du kommer hem? Nej. Fan, jag duschar nästan aldrig hemma. Jaha. Fan, det är... Jag betalar ju skatt för den här duschen. Jag måste ju duscha. Ja. På jobbet. Vart gick du? Ja, häråt. Okej. Hej. Ja. Blev du rädd? Nej. Hjärtattack. Jag fick hjärtattack i alla fall. Ja. Oj, sprang. Jag bara, oj, är det en sorry? Sprang rätt i sidan på en T-Rex. Ja, då skulle jag bara hugga direkt. Så att han skulle vara så himla glad. Men jag kommer plötsligt sådär. Är det så om du råkar krocka med en tant på Ica också? Fan, du ska byta. Hänger i hälsenan på honom bara. Stompar det med käppen. En av mina arbetskamrater. Han brukar ju handla med så här kundvagn. Ja. Sen står ju folk i vägen. De flyttar inte på sig. Du kan köra in med vagnen i hälsenan på dem. Den spetsiga. Det alla. De bara... Så ibland har de sina barn i barnvagn. Han bara... Shh! Så pekar han på dem. De sover. Bara... De bara... Förlåt dig. Han pekar på barnen och drar med fingret under halsen. Ja. Om du gör det om jag gör det så slaktar jag mina barn. Eller vadå? Oj. Oj. Ja, vem är det som sniffar upp i skuggorna? Det är du.
Är du framför mig igen? Ja, alltid. Nej, där är det inte. Nej. Jag står här då. Vänta. Nu är jag inte framför mig. Jo, jag är precis vänster. Bredvid. Ja. Jag var ju långt framför mig. Jag stod ju still länge och väntade. Ja, bara för att du är så himla tjock. Där får du inte bränna någon mat för du rör dig knappt. Nej, det här är den dinosaurien som har hög stamina. Jag typ bränner ingen mat eller vatten. Typ. Ja, man ska ju bara verka ett trogen. Kan vi kasta dig ut i en öken då? Ja, då dör jag. Jag ger vatten till dinosaurie typ. Ja. Nej, Jesper. Typ mig. Ja. Så går det. Jag tror väl Velociraptor klarar sig i öken dock. De är typ öken dinosaurie. Ja. De är väl typ bland skog och högt gräs. Ja. Skriver ner. Finns inget de kan jaga eller gömma sig runt och så. Jo, de är ju så himla små. De kan ju krypa på marken. Typ, du säger stepp. Steppmark. Så är det Mongolia typ. Ja. Är du redo att mörda eller? Jag bara gick en tur runt sjön. Kolla så att det inte fanns något här. Har du någon som dricker? Hugg direkt. Ja, har du vuxit klart den? Lilla pojk. 93. 6,3 timmars pojke. Ditåt. Flod häråt. Största floden på kartan är häråt. Ja. Ja. Maratonlappar. Maraton går. Den här kartan är inte bra för min dinosaurie. Finns inte så mycket vatten. Som på typ The Isle. Eller vad den hette. Den kartan. Den spira, jag vet inte vad den hette. Ja. Isle V3. Ja, där nere i floden. Vill du vänta tills det ljusnar innan vi går ner? Då kommer flygande raptor förbi. För det bodde en T-rex på de höga bergen i Moria. Åh, min mage, den svällar ut. Oj. Ja. Ja, på spelet då menar jag, såklart. Fast de skulle haft lite dinosaurier i Sagan om ringen. Jaha. Man hade ju mammutar. Som kommer ridande på en raptor.
Man hade ju mammut då typ, inte tillräckligt. Ja. Just mammut kom ju långt senare. Ja. Jaha, hur lär du det? Ja. Skriva. För att de fanns när människor fanns. Ja, det där är ju man. Ja, vad var det? Ja. Jaha. Fick vi offra dig att gå och kolla. Jag som är simma seg. Ja. Ja, din tar en tid det tar. Känner ingen stress. Ja, stjärnorna står ju still på himlen. Konstigt att det aldrig blir dag. Ja. Jag har 81% i magen. Fan. Ja, 100% i magen. Fan. Oj. Var det något jag rätt eller? Det är som en AI. Sen kött äter jag typ. En tugga. Jag vet inte ens om vi kan äta upp den. Nice. Inga spår. Ja, något som mullrar i träden. Jag kan kika mina lysande ögon när jag ligger själv. Ingen kan se mitt huvud när jag gör så här. Nej. Ingen kan se mig heller. Aha. Hela kroppen för så. Jag tog du vägen. Mm. Invisibility cloak. Det är så här små barn gör. De försöker gömma sig. Aha. Så Christian, chefen, kommer på Forsmark och han sitter och sover. I lunchrummet. Sitter där och spelar mobilspel. Gömmer sig bakom ett stolspel. Jag fick... Ja. Fick en ny kostym idag på spelet. Jag är jätteglad. Det är min favoritkaraktär. Ingen ser mig. Okej. Det låter inte för långt bort alltså. Hej. Stompa runt. Är det en köttätare? Som jagar en sån här råttor. Ja, tops.
kan snå. Ah, oh, nej, en bergskant. Ja, det går upp. Jag smyger också, kolla. Samma fart. Jaha, vad fan är det här? Jesper? Vad fan? Kommer vi runt där? Jag går på den här sidan. Okej, okay, jag går på den här sidan. Blöter benet den? Nej. Shit, det går inte... Läskigt att rusha en... Jag tror inte vi vill gå här, Jesper. Det vill vi. Oj. Det var nära. Jag försöker mitt bästa, Jesper. Jag vill höra ljudet. Ja. Jag ser växtheten. Åh, oh, jävlar. Jaha. Döda. Ja, jag är inte hungrig. Typ 99%. Ja, du får gärna komma hit för det där andra är nere. Jaha, du är rädd? Vart gick du? Vad var det? Andra. Är det du? Hej, ja. Bakom oss! Va? Någon som sprang. Bakom. Oj, stäng av en. Oj, jag ser fotspår. Är det du som låter? Nej. Jag ser fotspår, sniffa. Nej. Nej. Vatten här. Den åt den nere. Tror jag. Jag tror det är något här. Jag kan inte avgöra vart den är. Nere vid sjön. Det hållet i alla fall. Ni hörde från båda håll, va? Jag hör en växtätare igen. Han la sig ner. Jaha. Det kan han inte ha gjort. Fan, du är så hungrig, Jesper. Till? Ta en tugga. Ja. Jag får. Kan inte äta just nu. Så, nu är jag mätt. Äter mer ändå. Det bästa är att fylla på magen så att kadavret går ner till en sån här lerpö. Nej, jag kan inte äta mer. Ni är kvar. Ja, jag är inte törstig. Uh-huh. Är du fortfarande på en, Jesper? Ja. Uh-huh. Det hade jag. Fan, vad växtätare eller... Hade du på en? Så jag. Nej. Jaha. Uh-huh. Så jag slå av en. Jo, det är det. Oj. Jag smyger också. Det har... Ser fotspåren till vänster. Den sniffar. Jag ska lyssna. Ska kolla vad det är för sorts fotspår. Ja. Jag ser. Det verkar vara en köttätare med jättestora fotspår. Nej. Här är en samma sak. Nej, den där som jagade den tror jag. Så.
Och vart har du gömt dig nu igen? Jag får döda den där pojken. Vart är du? Kommer ner. Ner? Var det inte en kulle? Ja, det ser ut som ett köttätat fotspår, ja. Vart är du? Han kanske har ditt fotspår. Nej. Det är 5%. 100%. 100%. 100%. Hur mycket röker du? 100%. Bom, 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 bom. Jag vet inte vad det var för kadaver som låg där borta. Mm, det undrar jag med. Luktas igen. Luktar inne i stjärnan, du vet. Känner jag dofter. Sniffa ett kadaver där någonstans. Ja. Hej. Vi ser vart det är någonstans på den här kvartan. Där, okej. Okay. Måste ut då. Är det fullvukten någon Jesper? Hallå, är det förvuxen nu? Jag? Ja. Jag var ju 95% nyss. Tror jag 5% på 2 sekunder. Okay. Ja, jag trodde det var din hungar. Jaha. Vart gick det bort? Öst. Kikar ut i floden. Jag ser ingenting. Jag hör ingenting. Nu då? Jag hör inget. Nej. Nu då? Klicka på ett. Kikar över hela dalen. En räka. Där någon kommer. Akta krokodilerna. Kolla, där jag. Aj. Ja, jag skulle inte sniffa, jag skulle dricka. Ja, den här platsen är typ perfekt för T-Rex. För att. Stora ytor. Här platsen är inte perfekt för mig. Det finns ingen fisk. Ingen plats är perfekt för mig. Ja. Ingen fisk är en plats för dig. Jag önskar att det fanns fisk. Då kunde jag fiska åt dig också. Mm. Om du vill. Hur länge kan man dricka? Jag som den där lilla krokodilen. Jag tror jag dricker längst fast. Ja, när kommer jag spy då? Aldrig. Nej. Fan. Kastar in uppdateringen med SWE in-game. Jag hittar förvånansvärt få bon. Jag har bara hittat ett enda bo in-game. Den som är... Ska jag göra ett bo? Ja. Som du kan förstöra det här. Eller grej.
Jag knappar det. Beva. Nej. Okej. Okay. Nej, kan inte göra. Kontroller. Build nest. B. Nej. Oh. Rip mig. Jag kan inte ha småbarn. Steril. Så allt är bra med det. Vart är min mat? Skulle vara här någonstans. Jaha, bortskämd. Vill ha mat hela tiden. Han har redan dödat min mat. Därför han blev tyst. Ingen lunchlåda till mig. Ja, dags att sova snart. Ja, jag tog gräset slut. Ja. Jag vet att de hade en budget, de kan inte lägga för mycket gräs. Fyra samma jobbare som går runt och planterar. Ja, kolla, där borta är stenen jag pratade om förut. Landmärket. Hallå, finns det några raptor där som vill slåss? Ja, jag har bara växt med 1%. Vart är jag nu? Vart är vi? Vi är vid Paradise River. Men det är Sanctuary. Va? Fast det verkar ju farligt. Det är ju en återvändsgränd. Sanctuary. Ligger det? Vad det är nu? Är det för någonting? Ser du? En bra bild. Jag ska se upp med stockar längre fram, kisser som ligger i vattnet. Ja, jag har en dinosaurie. Vill du äta? Långt fram. Ska jag gå över stockarna, sa du? Ja, om du vill fasta. Ja, nu är den tyst. Jäveln. Vart är du, Jesper? Skynd dig hela tiden. Jag har den här, ja. Spring inte iväg, du. Ja, här är stockarna i alla fall. Oj, Jesper, akta! Den står komma mot dig! Åh, nej! När ska du gå in i dem nu? Fan, jag spär. Det är 90 %. Kom igen. Ja.
står bredvid dem och så växer in i dem. Det var spännande när man står in till ett träd när man växer. Nu fastnar man. Leva i symbios med trädet så. Stå still hela tiden och bara hoppas på att det kommer att springa någon framför dig. Blöder ihjäl 3 meter. Man står där och tittar på maten. Jag har fler och större dinosaurier någonstans. Hur mycket hunger har du? 82. Lite nya här. Fan. Hax. Ja, det där. Vill du veta om Easy Anti-Sheet var här? Vad var oj? Är det mat? Jag ser inte att de har groda. Ja, jag har groda nu igen. Jag har säkert grodor. När jag var en riktig dinosaurie. Ja. Ja. Jag sprang i cirklar. Det var en fake. Jävla om det. Va? Jag kan inte sprinta, Jesper. Det är inte så illa. Jag sprintar ganska fort. Kanske finns det någon här nere. Får ta det lugnt. Hur långt med sprintningen, Jesper? Jag måste spara mat i magen. Jag får sprinta hur mycket jag vill. Oi! Bara hunger 1%. Ja, nu är det typ 3. Alltså 3% hungrig. Ja. Jaha. Hur långt går den här floden? Okej, folk är nere. Det är en dinosaurie som är lant. Okej, vi är mer än halvvägs. Det är en fjärdedel kvar. Var det du som sprang? Sprang, nej. Jag tyckte jag var dörr. Här till vänster. Men det rusar ut en gigantosaurus där. Ja, tänker jag. Då vill vi köra. Ta ju vägen då. 97%. Fan, spånar ingen mat här för. Ska vi vända? Ja, vi är på väg igen, liksom. Vi går ju norrut. Nu har svampen till höger om oss. Jävla myggor äter mig. De har hittat mat i alla fall. Jaha, roleplayer. Ja, Jesper. Roleplayer är att myggor håller på att sitta på det och äta. Ja. Kommer att ta mitt blod och fastna i koden. Sen är jag kört. Ja. Oj, ser du stjärnorna där uppe? Mm. Coola de här. De existerar. Sniff. Det är några små barn här. Oj.
Har ni 5% hunger? Ja, så jag inte det. Alla mat säger pip. Nej, de säger bara quack, quack. Men hörde inte du nu? Rakt fram. Bara klunkar lite. Ja, ah, jag är inte törstig. Okej, okay, typ 99,999%. Tar du en klunk? Hoppas inte den andra köttätten som var framför oss tar den där nu. Då tar vi honom, inte han ser. Ska inte lägga Jesper. Snart kommer det regna. Det blir inte kul. Då kommer jag gå vilse. Vågan vägen. Vart? Skogsstugan är framme, låter det som. Ja, det regnar. Oj, är det ett bo där? Var? Där. Ja. Vilken sorts dinosaurie dock? Jag tror den chattade att det. Jag vågar inte vara. Jag hör den. Någonstans. Fan vad läskigt. Ja. Jag ser växtätaren, men jag ser också köttätaren. Köttätarna. Ska vi sticka? Kolla stenen. Kolla stenen. Döda växtätaren är framme. Vilken sten? Ja, oh, de kommer efter dig. Gör de. Shit! Jag sprintar härifrån. Åh, jag dödar maten. Oh my god. Fan, jag vet inte, passa i träden. Oh my god. Vart är det, Jesper? Han är sin härifrån. Oj! Gör du mat? Vill du mat? Det är många mat. De kommer efter oss och sprintar vi. Okej. Okay. Det där var en gigantosaurus typ. Eller vad var det? T-rex? Jag vet inte. Han hade långa armar. Kolla på dina armar. Oj. Öj, visst har du gått till floden? Ja. Det var den du letade, tror jag. Men... jag vet inte om jag vill gå tillbaka dit ens. Okay. Här. Oj! Vad var det? Det är alltså inte jag. Den raptor. Vart? Rakt fram. Det. Gå inte med dig jobbiga år. Ja, en tugga. Fan. Var han där i floden då? Ja, han gick in i skogsdungen. Om man säger så. Men det är långt ner nu, tror jag. Jag vet inte, gå ner dit. Det såg jätteläskigt ut. Det är den raptor jag har. Jag vet inte vara. Sticka! Kom igen, Sven. Jag vill bli en nerjagare. Hur så länge det var? Fy fan.
Du är inte fullvuxen, du får ju vänta. Jag vill ju kika båt. Vill du förstöra det? Jag vet inte om jag kan komma så nere. Oj. Oj. Tack. Se. Ja, ta den. Det är höger om oss. Vad är det höger om oss? Hello, bad. Good morning. Vad ska vi, Jesper? Ska vi sticka ifrån? Ska vi checka om de är kvar? Big boys in här. Ja, om de är kvar där borta i alla fall. Vart är den lilla växten att den är döda och möta upp den? Här ligger han, tror jag. Här är han. Hittar han. Måt honom inte. Jag såg inte att jag dödade. Åh, oh, herregud. Vad tar vi dan till dig, Macbeth? Du fick fan. Det tällas. Där är boet. Vet du vad jag ska göra med det? Jaha. Fråg dig, Jesper. Nej, det går inte. Strunta! Om de ser att du står där vid båt, då kanske du vill köra. Va? På väg häråt. Okej. Bye bye. Jag tror jag har bra stamina. Är vi sinnesgrej? Ja, ah, okej. Okay. Jag svarar inte med perk på oss. Han är inte här. Ja, ah, det var som jag sa, gay. Är vi sinnesgrej? Ja. Ja. Det sa att det skulle låta om polisen fråga vart någon var. Ja. I USA. Alltså. Jag ska lägga oss här och logga ut. Ja, vill du lägga det? Ja. Håller på. Nedräkning. Ja. Räkna upp det. Nu. Kände du det där? Tror den är oss. Ja. Den stora pojken. Ja, då ska du. Ja. Titta. Ha, safe. Ha, fick inte mig. Din mappa. Jaha. 0028 står det. Ja, ja. Det är vad som händer nu. Jaha, vad fan Mumin-reklam? Jag har mitt värld, inte Mumin.
Finns det någon redan? Nej. Nope. Tyvärr. Have you seen this game before? Ja. Oj, skratta. Ja.